Jag tycker faktiskt att Kristdemokraterna har profilerat sig som sanningssägare i kritiska lägen. Alf Svensson som var den enda och första som tordes tala om den höga sjukfrånvaron för ett antal år sedan. Och likaså Göran Hägglund och Kristdemokraterna nu som tordes föra upp på agendan det som vanliga människor tänker på. Men som samhällseliten försöka tiga ihjäl. Och det tycker jag är en otroligt viktig funktion i den politiska processen. Där allt för många lyssnar och följer kortsiktiga opinioner. Vi har faktiskt räknat på det och kommit fram till att de rödgröna förslagen skulle minska sysselsättningen med över 40 000 personer om man tar hela paketet. Och det är följden av höjda arbetsgivaravgifter för unga till exempel, men också hotet om återinförd förmögenhetsskatt och mycket annat.